Tjenare! Jesper heter jag. Jag kommer från Karlskrona som ligger i Blekinge i södra Sverige. Hallå där! Nya Bacon King. Dubbelt kött, 8 skivor bacon. Så ja. Gnistra. Du har gjort mig stolt. Om det inte hade varit för dig hade inte bara alla här utan även hela världen svävat i fara inför en ny istid. Jag är inte feg. Ingen kallar mig för stackars fjantig eller mässig. Som vi alla vet, efter forskningens framsteg i kloning och humanoidernas utveckling så blev själva behovet av kvinnan och kvinnans roll i samhället inte lika självklar. Ja, naturen spelade ut sin roll kan man säga. Så brudar blir hysteriska över minsta lilla. Det här kommer gå över, Jesper. Och jag tror att vuxna Svante kommer förstå vilket viktigt jobb du gjort när han var liten. Jag menar, han kommer vara ekonomiskt oberoende. Du kommer kunna köpa en lägenhet till honom. Vilka unga kan få det nu för tiden, liksom? Månaderna är dystra. Dagarna är mörka. Och nätterna sorgsna. På främmande jord. Längtan glöder i varje flykting. Alla har vi uppfattningar om vad som är rätt och fel och alla värderar vi hela tiden olika saker och upplevelser. Att brottas med moraliska dilemman verkar vara något vi alla tvingas göra många, många gånger under livet. Men hur vi resonerar i dessa frågor kanske inte alltid är helt självklart, inte ens för oss själva. En kort omvärldsanalys. Sverige var stort, ja mycket stort till och med. För att fortsätta vara så stort behövde Sverige kunna försvara sig mot hot. Och vilka var hoten? Framförallt Danmark vid den här tiden, något senare även Ryssland. Haven var dåtidens motorvägar och flygrutter. Det gick allra fortast att färdas över haven. Därför behövdes en örlogsbas. Ja, en marinbas i södra delarna av Sverige. Då kunde kungen och hans trupper försvara Sverige mot anfall.